Och det är så, om man spelat Spencer Davis och Beatles och Procol Harum och Kings, kan man inte hoppa över Rolling Stones. Och då har vi två bröder från Götene som ska komma upp och hjälpa oss. Bröderna Jonas Persson och Fredrik Björgren. De heter olika, men är bröder ändå. Från Götene! Yeah! Applåd, applåd! Och vi ska köra en Stones-låt som heter Jumping Jack Flash. Vi ska spela.